Jag heter Erika Bjurling och jag är kommunikatör på Statens fastighetsverk. Jag befinner mig just nu på Öland där det blåser som det ofta gör. Här på Öland finns det ju naturligtvis massor med roliga saker att göra på sommaren. Men jag vill särskilt tipsa om att åka på en fornborgssafari. Få platser har så många fornminnen som Öland. Här finns bland annat 19 fornborgar från järnåldern. Och några av dem förvaltar faktiskt vi på SFV. Vi har börjat med att åka hit till Ismantorps fornborg. Och det här är en fantastisk plats att besöka. Borgen var i drift från ungefär år 200 till år 600. Och här kan man gå runt i resterna av murar och gamla byggnader och fundera och föreställa sig hur det såg ut en gång för mycket länge sedan. Från Ismantorp så har vi nu tagit oss ner söderut, ner till Borbyborg som ligger utanför Mörbylånga. Och den här borgen består av en stor halvcirkelformad stenvall och är drygt 150 meter i diameter. Borby ligger precis i kanten av Landborgen som är en höjdplatå på Öland. Och en gång i tiden måste man ha haft en mäktig utsikt över Kalmarsund härifrån. Sista stoppet på vår lilla safari blir Eketorpsborg nere på södra Öland. Och det här är den enda fornborgen som har grävts ut och restaurerats. Här på Eketorpsborg får man lära sig massor om järnåldern på ett väldigt pedagogiskt och barnvänligt vis. Så passa på att packa en kaffekorg och ge dig ut på ett forntida äventyr i sommar. Mm-hmm.